Så, här är bitarna. Så det här är på ena sidan, de här två. Och på andra sidan, precis likadana. Så den här lilla biten, den ska svetsas i tanken här nere. Vinklad så ut. Sen möter den här upp med samma vinkling ungefär. Så där. Då får man ju en linje här. Här fortsätter ju underkanten på tanken. Och så överkanten kommer ju ner så här då. Sen är det om jag ska borra lite hål så här då. Jag tror jag gör det. Och då gör jag det nu innan jag svetsar. Och så fortsätter den hålbilden vidare i tanken så här. Kanske blir bra. Kanske blir dåligt. Det får vi se. Så där, nu har jag tejpat dit de där bitarna jag kapat till. Så nu sitter det bara och på lösen då. Så nu ska jag bara punkta fast det här lite så får man rikta till det lite. Så den är svetsad där i tanken. Så den kommer ju inte sitta i ramen något, utan den sitter bara i tanken. Så den här biten har jag bara punktat fast här. Och sen har jag gjort en täckbit där om man säger. Den här som hänger i en tejp. Den här. Så den ska ju punktas fast i de här nu. Sen är det bara helsvetsade där. Det här är tanken att det ska bli någon typ av baklampa. Jag har försökt få till något. Det är inte så lätt att få något som passar stuket. Men det här är i alla fall en plan jag har nu. Jag kopplar till 4 likadana bitar. Kopplat några små rörhylsor. Så. Gjort några fästöron. Gimnat. Sen kan man ju ändra distanser om man vill ha längre emellan. Man kanske vill ha längre emellan i mitten och så tätare. Det kan man ju bygga lite hur man vill. Även sätta dit fler sådana här plattor och sånt. Sen tänker jag att man kanske ska sätta några små röda LED-bakljus bakom här. Den här ska då sitta under stolen kan man säga. Eller under bågen. Jag har designat om lite också. Jag kapar av den där
röret så den följer sadeln lite mer. Den var ju så, den gick ju ut lite längre först. Så kan rikta till det här. Så. Tänker jag att den ska sitta så här bara. Någonting. Jag tror det blir bra. Då var det svetsat. Tjoho! Och där är mina gälar, eller vad man nu ska kalla det för. Och här kan man ju justera. Vi bara sätta dit andra längder på rören där, distansrören. Då kan man ju få längre emellan om man vill. Men nu får det sitta så där lite. Sen kommer det nog lysa rött där då. Det är ju tanken. Om man sätter det innanför så tror jag det kommer bli se ganska fränt ut faktiskt. Det får man se. Vad är detta? Det här är ju långt ifrån en elmotor. Och så blev det, för det blev lite för dyrt för vad jag hade räknat med från början. Det drar snabbt väg i pengar, speciellt om man vill ha lite större elmotorer och grejer som jag tänkte från början. Ja. Så då började jag kika vad det fanns för lite andra alternativ. Och då hittade jag en MC-skrot som säljer kompletta motorer, hela paket som man får med. Man får med allting för att kunna starta den i stort sett. Så då köpte jag den här, en Husqvarna, 700 kubik encylindrig. Så den ska jag försöka mickla dit här. Och där kommer nog gå, fast det blir lite tajt. Kylan. Blir ju skitfult. Det här blir ju inte snyggt. Så den har jag kapat den lite fästen på här nu. Så den ska jag trockla upp här under. Så får den sitta där jag hade tänkt ha min el. Alltså den kontrollen för elmotorn. Så får jag ju lite nytta av mina de där jälarna där. Så den har jag kapat den diverse fästen på här. Så nu finns det hopp om att den får plats under där. Han är ju ganska lätt för att vara en så stor motor, men den är ju tung ändå. Eller om det är jag som är svag kanske. Så kan det vara. Så här. Då tar vi och svetsa fast den här. Så bara. Se så det blir rakt. Gjorde två små fästöron här. Sitta så där någonting tror jag. Och så.
Typ. Typ. Jag får ta kameran. Det kan ju vara. Så någonting. Så där. Nu sitter den på några små fästöron där nere. Måste jag ju göra något och fästa den här uppe med då. Tänk att jag bockar till en plåt här. Sitter så och så bockar man ner den. Ja, jag gör den lite längre här för det kommer ju vara en kabelstam eller man ska säga som följer med motorn. Och där kan man sätta diverse reläer för blinkers och ja, allt möjligt lys och grejer. Så då kan man ju fästa upp det där. Jag gör något så här bara. Här bockar man ungefär. Sen kopplar jag nog ut lite så här kanske. Så där. Och så blir det väl något hål här någonstans. Så kan man sätta fler hål och fästa relärerna i om man vill. Jaja. Så där någonting. Jag har märkt på lite vart jag ska kapa och borra. Här borrar jag upp så jag får lite rundade hörn här. Innerhörn. Det jag ska såga ur sen. Det är ju ganska onödigt, för det är ju inget som kommer synas. Så. Kapelikap. Så där bör de se ut. Prova här lite. Så ungefär. Det där blir nog bra. Så nu är det fast svetsat där. Det blir bra.
Nu sitter han i de bakre hålen. Och han får nog sitta där. Då vart det plats. Då går han fritt överallt i alla fall. Sen är det ju här problemet som måste lösas. Antingen går man på med en vinkel direkt. Alltså en gummikrök. Och så får man kapa upp lite här. Så svänger den bort här. Så ska den ner till motorn här ungefär. Ja, men det finns hopp om det. Nu går det fritt överallt. Så där skulle han kunna sitta. Eller där får han sitta helt enkelt. Sen sticker det ju ner här lite fult, men det gör inte så mycket. När motorn kommer dit så tänker man inte så mycket på det. Sen är jag lite inne på om man ska sätta några små rör så här ner. Eller något här i alla fall. Bara för utseendets skull. Åh, lilla motorn, så fin. Den är faktiskt verkligen fin den här. Den ser nästan ut som ny. Den ser fan ut som ny. Men det är den inte. Fast den har inte gått så långt. Det här är alltså en Husqvarna 700 kubik encylindrig. Från 2018, så den är inte så gammal. Har gått lite drygt 400 mil. Så det är ju inte långt. Jo, här har jag kapat till några motorfästen. Och så den där lilla brickan där ska svetsas i det där röret då. Plupp. Och sen den stora biten skruvas här i. Så. Och den här tänkte jag göra ett par fästen här. Som svetsas i den här. Och sen i den här lilla här uppe. Gör jag bara ett litet fäste till den här. Och det är allt. Sen ska den sitta fast förhoppningsvis. Men det blir väl... Ja, nej. Jag tror jag väntar på de där bultarna. Så jag kan skruva fast den här ordentligt så det sitter. Och sen justerar in det. Och då kan jag svetsa fast det här röret med sen. Som bara hänger där. Det är planen. Där sitter den där. Det blir väl nästa avsnitt att sätta dit motorn kanske. Jo.